sår. Oj, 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 oj. Det kommer blod, 3-4 droppar i en flod. Aj, aj, aj. Kom hit, det blöder. Aj, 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 aj. Skrik jag till en av mina bröder. Oj, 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 oj. Är det ett riktigt sår? Aj, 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 aj. Det har jag inte haft på flera år. Oj, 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 oj. Hur fick du det? Kom hit så får jag se. Men sedan var det precis som om vi inte hann. För när vi skulle se hur blodet bultade och rann, var det precis som hela såret, blodet alltihop försvann. Och fast vi letade en evighet, aj, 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 så var det omöjligt att hitta det. Oj, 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 oj. Nu får vi vänta tills jag får ett annat sår. Aj, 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 aj.